Strax efter 11 får vi in ett larm om att två personbilar kolliderat strax söder sydväst om Ängelholm. Och inledningsvis var skadeläget oklart. Räddningsarbetet gjorde att hela vägen blev avstängd under en tid. En person som färdades i ena bilen fördes då till sjukhus klagande på smärta. Det är en kvinna i 50-årsåldern. Olyckan innebar också att en man i 50-årsåldern avled på platsen. Anhöriga är underrättade. Mer information om det här har vi inte i nuläget.